två, tre. Sitt ner i båten. Åh, jag fick ingen debug. Så nästa alltså då. Ah, ta, han är yellow, han är yellow, han är yellow, han är yellow. Han är yellow skalla, så bara knulla honom. Jag fick debug när han dog. Vi droppar han i hörnet. Ja, ja. Okej, Koskos, flytta på det, jag pushar honom uppåt. Ja, men jag vill inte, vänta, jag måste flytta på den här jävla grejen. Ja, det är för fan 755. Ja, ja. Det spelar ingen roll, han har röd PZ. Hallå, vad går? Varför? Nu kommer den 700 RP med. Pushan då. Och så renewa magwallen northwest. Varför ska du flytta ut den där ur dörren för? Så att han inte kan pusha bort den och ta sig in där. Han kan inte ta sig in där, det är det som är grejen. Kan jo, du pusha upp statyn så kan jag pusha honom. Nej, okej. Det är bara han så det är bara Dekos och Wyatt och han ska stå där så kan vi andra stå utanför och Simona upp och pumpa han bara för han är EK. Jag har inte jag kan Simona. Så och sen ja, det ser jag precis. Connecting lost, please wait står det bara. Ni vet han kommer pusha den där hela grejen och sen kommer han ta sig ut va? Det är därför han ska stå i dörren. Ja, vi måste ju ha någon high level här som... Jag har 30 häst, det ska vara. Olympus bror får ju ta sig in här och ta spot. Som är high level och kan tanka. Alltså du vet, han och släpp jag in Olympus. Slå på varandra forever. Måste få bort Fire Devilen. Vems Fire Devilen? Lera, akta dig, akta dig. Annars egranar jag dig. Och sen så slängs det till en söder. Slängs det till en söder. Jag var redo att gå in bara. Nu går norr, gå norr. Där ja. Och så kan vi ta upp. Men vem fan? Åh, det där var den Lera. Fire Devil fuckade den. Hej, när level 700 så för mig har Yellowmod alltså. Ja, nej, alltså... Ja, nej, 700 har följt Yellowmod. 700 pallen. Vad ska vi göra? Han börjar slå på mig. Han är 400. Vi slår på honom på level 700 och vi får pumpa han. Det har ju typ ingen supplies på den här gubben. Yellowmod pallen utanför. Men alltså, det här är 755 i jag. Ja, vi har ja. Alltså, han är... Hade ni trappat mig här hade jag kunnat stå i en timme. Har han Yellowmod? Har han Yellowmod? Ja, han har Yellowmod. Han har Yellowmod. Ja, byt på Chicky Mag då. Byt på han, byt på han, ja. Byt på han, bara kör. Vänta, innan. Pusha han satt nu då. Nej, fitta, jag glömde att spotta, sorry. Komba han direkt, kanta komba direkt. Ja. Det är skitkast. Men jag har ingen spot så jag kan slå. Nej, men kanta nu. 1, 2, 3. Ah, shit, han fick heal emellan. Jag behöver slå. Ja, man fick heal emellan, men det... Jo, men får jag slå med så blir det lite bättre. Så är det. Pusha ner den. Nej! Dekos, akta på dig. Ja, men ta och pusha. Pusha sadist. Fälla, akta. Ja, Robin kommer ju få kick, push nu. Pusha honom. Pusha. Nej, jag var inte push. Men skitkast då. Jag kommer idag, jag har typ ingen supplies. Pusha en sadist. Det går inte, de har spotserna. Vi har snart US igen. Jag har bara en slagspot. Sadist, här då. Jag försöker pusha honom, det... Pusha så det går och höger. Ja, så det går så att Dekos kan få spot bara. Ja. Nu väntar tills han är klar och så flyttar. Men om Olympus flyttar så Olympus flyttar det. På tre. Jag är död. Nej, nu. Kombo på tre. 1, 2, 3. Nice. Yes. Lärlita ut. Ta pallen. In med pallen. Är det någon som har något great så kan akta, Olympus. Akta. Kan inte. Bra. Alltså du vet inte, det kommer ju high levels. Vi har ju startat krig mot Almighty Peners, det ser jag ju. Är någon som kan ge laddlisa lite great? Kolla gilden för fan. No one needs help. Jag kommer dö. Om ingen kan ge mig great. Jag har inga. Jag har 30 stycken så... Ja, jag skitsamma. Du tappar väl ändå ingenting direkt så? Supplieserna. Jag ska poka och se här. Must poke. Kom channel. Ja, yellow på han också. Han som sprang ut. Jag har firebombat öppningen så nu kommer de inte in utan att dunka ihjäl mig först.
Hello? Hello team! Hello, hello? Hello. We have oh, this... Åh, spot här! Well, we have this Anatin trapped in Inkbless. He didn't hunter. Die, but he's trapped. Hello, where? Inkbless, Stella. Where? Yeah, de har pumpade... We have this 720 Tommy, spot, det måste springa. Oh, RPR till vänster har Yellowmod. Släpp inte ut dem, Lera. Alltså, vi måste ju fortfarande hålla de här. Akta dig, jag vet. Where? Inkbless, Stella. Inkbless. Mace Charm, yeah. Mm. Just come on, Bomb Char. Kom och spring in nu, guys. You see this fucking 720 RP? He's yellow skull. So he will never leave this place. I must bring out the supplies. Yeah, he's red PC. And this is Sir Igor is also red PC. 750 EK. Hello. It hurts. It hurts to stand here in opening. Fan, de slår ju på mig, Flore. Fuck, English. I don't have any money. Hey, wake up! Simon! Destroy! Så att föra pengar till Kuskus. Kan inte, jag är inne på den här gubben. Ett till sadist, ett till sadist. Har ju pengar. Kan du guys, take quiet skull on EK and run on Paladin. So, who's the Paladin? Anatim. 720 RP. Who is that? He's not an answer this. No, he's neutral, but he is yellow on us. Oh. Like he's full yellow mode on like 7 of us in gear. Yes. Oh fuck, I'm dying out of mana. You guys stuck maybe where they are. Inkbless. Inkbless. Out! He just heard! Out! I go back up. He's no, he got them. Sick, I got yellow again! Sick, I got yellow again! This is full fucking chaos. Out! But why are you guys killing all my depenners? They are yellow on us. We inkblessed one guy, and then they came attack us, so... Do that. Do that, okay? I mean, do you want us to stop? He left, he said do that and left, what the fuck? Okay, I mean... Who is gonna die? Jag behöver pengar till supplianter. Om ingen har great. This is full age. Look how many people coming out. What the fuck have we started? Har du fin på detta? Ja, det. What the fuck? Han dör, han dör, han dör, han dör, han dör, han dör! Sorry! Tick! Ja, jag går för Ziggymag. Ziggymag on 3. Ja, Harris nästa. Jag går till the west. It's not trap, it's not trap. Carpen! Did someone soulfire DK so we could just follow him and try to catch him later. Where is this GK? He's in PC. But this is Arigoro. Arigoro is soulfired. Maybe they opened with white mode because we attacked Gilman. Yeah, white. But still, we killed 720 RP, easy. How this GK Mac is yellow on me in the white mode. Same here. Yes, cause same guild. Yeah, same guild. It's unlimited banners. Yes. Yeah. We bless trap this Ziggy Mag. And then they came attack us. Why? With the same guild. Very funny.